Varmt välkommen Henrik. Tack. Och din mic är på, allting funkar? Det verkar det som. Ja. Bara väldigt kort. Jag förstår att du jobbar mycket med demokrati. Vi pratar om friheter och annat. Hur ser en dag ut i Henrik Kugelbergs liv? Du går omkring och tänker hela dagarna. Ja, mest det. Nästan bara så. Tänker och läser och skriver. Ja. Går på sånt här och går på seminarier. Ja. Så det är väldigt lyxig tillvaro på alla sätt och vis. Vad håller dig vaken om natten då? Ja, men det är just kanske den här typen av saker som jag kommer att tala om. Inte framtidshoten från AI i lång sikt, utan kanske just här och nu. Den typen av makt som samlas hos utvecklarna av AI-företag. Mm. Är taket högre tycker du i England än vad det är i Sverige? Alltså åsiktskorridorer och annat? Det tror jag inte. Det verkar inte som under dagen har det varit väldigt mycket stor och intressant bredd på frågor och perspektiv. Så det tror jag inte alls. Utan Sverige verkar vara i framkant på den här typen av frågor också. Åh gud, så härligt. Men du, lycka till Henrik. Tack, tack. Och vad kul det är att vara här och se alla er på denna väldigt viktiga och spännande dag. Jag ska se om jag kan få igång min sån här. Jag heter i alla fall som sagt Henrik Kugelberg. Jag jobbar på London School of Economics. Tidigare var jag på Stanford i några år. När jag bodde där i Silicon Valley arbetade jag också ett tag på Apple. Och det är jag själv som... Mycket bra. Och jag också doktorerade på Oxfords universitet i Storbritannien. Och för närvarande så är jag forskare både på LSI på egen hand, och sen så är jag en del av ett interdisciplinärt forskningsprojekt om artificiell intelligens, olika politiska och etiska och filosofiska aspekter blandat med det rent tekniska. Idag kommer jag prata om en specifik sån aspekt, en politisk aspekt, och det är nämligen sambandet mellan AI och makt. Och jag tänkte börja med ett möte. För några månader sedan träffades några av världens absolut mäktigaste personer för en konsultation i det amerikanska senathuset. Och ämnet för dagen var artificiell intelligens i vid mening. Och alla stora företag var representerade. Så det fanns personer från Facebook, Google, Microsoft, X, det som tidigare hette Twitter, och OpenAI. Och OpenAI är särskilt intressant företag i det här sammanhanget. De har ju varit i nyheterna nu de senaste dagarna också. Men det som är speciellt med dem är att de har ett slags medvetet idé om att de försöker ta fram så kallad AGI. Alltså en slags artificiell generell intelligens. En slags AI som är som en människa i förmågan att göra olika generella uppgifter. Och det här mötet tror jag ska förstås mot bakgrund av den typen av oro som den här AGI:n eller ASI som artificiell superintelligens har väckt hos en hel del personer. Och till exempel både Elon Musk och Googles för detta vd Eric Schmidt ska enligt uppgift ha tagit upp den här typen av frågor på mötet. De har varnat för såna här existentiella risker. Och jag ska såklart inte förneka att det vore en fruktansvärt på alla sätt och vis om AI tog över världen och förslavade människorna och sånt här. Men jag tror att allt det här pratet om den typen av extrema risker riskerar att göra att vi glömmer eller missar vad som händer här och nu. Och det är just vad som händer här och nu som jag tänkte tala om idag. Det vill säga, jag kommer att prata om helt kort om hur vi ska tänka kring AI och makt. Jag kommer att gå igenom ett antal sätt som de här företagen utövar makt på. Två helt nya och ett gammalt traditionellt. Och jag kommer att avsluta med ett antal frågor. Eftersom jag är tränad politisk filosof så tar jag mig också rätten alltså att inte ge några svar utan att bara ställa frågorna. Så det är som Magnus Härenstam på Jeopardy, att man bara ger frågor. Han ger ju svar, det är tvärtom. Så att, tvärt emot Magnus Härenstam. Men till att börja med, bara så att alla är med vad vi talar om, så brukar man ibland dela upp AI mellan både en slags uppdelning mellan prediktiv och generativ AI. Prediktiv AI använder sig av olika
avancerade statistiska analyser för att göra förutsägelser, rekommendationer och för att fatta en viss typ av beslut. Generativ AI å andra sidan används för att skapa saker som texter, kod, bilder och allt sånt. Och det är just explosionen i generativ AI som har väckt den här senaste tidens uppmärksamhet i frågan. Och det är det jag kommer tala om också. Men jag nämner detta för jag tror att det finns minst lika viktiga och stora risker även med den prediktiva AIs frammarsch. Och de är mycket svårare att få syn på. Och får ni möjlighet så tycker jag också att ni ska gräva ner er i dessa någon vid tillfälle. Men idag kommer vi att prata om generativa AI-risker. Och forskare har visat ganska övertygande att den här typen av modeller har en mängd olika brister. Till exempel så tenderar genererade bilder att innehålla olika stereotyper. Texter innehåller osanningar och fördomar. Kan innehålla negativa omdömen om personer från vissa grupper. Allt typiskt dåligt. Men det jag menar är att även om de fungerade helt felfritt, även om de inte hade den här typen av problem, så skulle det finnas ett mer grundläggande problem. Och det är att företagens makt och påverkan skulle ändå vara densamma. Och jag tror att rent generellt så är det ju så att i den moderna världens den tekniska utvecklingen de senaste decenniet har väldigt mycket lett till en centralisering av marknadsandelar till ett väldigt litet antal aktörer. Så det finns en slags logik där vinnaren tar hem allt eller åtminstone väldigt mycket. Och det här gäller särskilt för dataintensiva produkter och affärsmodeller. Och jag tror vi har alla anledning att tro att det kommer att gälla även för AI-marknaden och för företag som utvecklar generativa AI-system. Anledningen till det är väldigt enkel. Det är extremt dyrt att ta fram sådana här avancerade språkmodeller exempelvis. Det har uppskattats, vi vet inte exakt, men det har uppskattats att GPT-3, alltså förra generationens modell från OpenAI, kostade omkring 4 miljoner dollar att utveckla. Det tyckte jag lät jättedyrt, men tills jag såg vad de säger att GPT-4 ska ha kostat, det vill säga mer än 100 miljoner dollar. Det tyckte jag också lät jättedyrt tills jag hörde vad experterna sa att de tror att nästa generation kommer kosta. Och det är alltså uppemot 1 miljard dollar inom bara några år. Det är alltså enorma summor, vilket gör det otroligt svårt. Och det är bara för att ta fram dem och sen kostar det otroligt mycket att driva dem. Det är också en väldigt stor miljöpåverkan. Alla sådana typer av saker. Men det innebär att det kommer vara väldigt, väldigt svårt för nya spelare att ta sig in på den här marknaden inom bara några år. Och på grund av det här kommer det bli extremt svårt att utmana den typen av maktposition som vinnarna på den här marknaden kommer att få. Det här symboliserar då en sån här språkmodell exempelvis. Om vi tänker oss, det första sättet som vi kan tänka oss som den utövar makt på är att om vi får en vid spridning både professionellt och privat och att börja använda de här modellerna, kommer de i en viss utsträckning, en ganska viktig utsträckning tror jag, påverka hur vi gör det mest grundläggande som finns, nämligen resonerar, tänker, skriver och övertygar varandra. Och klart är det särskilt oroande om de här systemen skulle innehålla eller generera massa fördomar och stereotyper. Men även utan det så är det företagen som bestämmer hur modellerna ska viktas, vad som de ska tränas på, vad som ska prioriteras, vilket material som filtreras bort och vad som räknas som en bra text. Det är alltså en slags direkt påverkan mellan modell och person. Och för oss i det här rummet som många av oss, många jobbar på olika typer av myndigheter i någon mån, blir det en särskilt intressant och viktig problematik. För när viktiga samhällsaktörer börjar använda systemen blir det en slags indirekt maktutövning också. Vi kan alltså föreställa oss en nära framtid, kanske har den redan inträffat, när olika politiska sakkunniga, tjänstemän, myndighetspersoner, politiker börjar använda sig av de här språkmodellerna för att författa myndighetsdokument. Och då genom man tänker sig promemorior, budgettexter, debattartiklar, motioner. Och genom en slags lång och komplicerad kedja ger det alltså företagen möjlighet att påverka förvaltningsbeslut som därmed kommer att tillämpas på oss alla.
Slutligen finns det det allra mest grundläggande sättet att utöva makt på som vi redan börjar se tendenser kring. Och det är att de här företagen kommer att använda, omsätta sin makt på marknaden till ekonomisk makt som sedan används för att påverka olika myndigheter och myndighetsbeslut. I USA är det här särskilt viktigt, men jag tror att även på EU-nivå ska vi vara oroliga för det. Och även, vem vet hur det kommer vara i Sverige om några år, men jag tror att det här är någonting som vi måste se mer på och som vi ofta missar i en svensk kontext. Så sammantaget ger det här väldigt goda argument för att reglera de här tjänsterna, hur de får användas i förvaltningen och hur privata medel rent generellt får användas i politiken. Med det sagt, så det ger oss goda skäl att införa generell antimonopollagstiftning med syfte att minimera den koncentrerade makten. Men jag ville bara också med det sagt säga att det finns förstås även en mängd potentiella fördelar. Och därför, precis som utlovat, kommer jag inte ge ett svar på hur vi ska balansera de här enorma kraften som finns i den här teknologin med de här enorma riskerna. Utan jag skulle vilja bara avsluta med att ställa 4 frågor som jag tror måste besvaras i det moderna samhället. Vilket är, när är den här maktutövningen acceptabelt? Vem ska bestämma vilka värden som ska styra hur systemen ska utformas? Nu är det förstås företagen själva. Det finns forskare som säger att det måste finnas någon typ av demokratisk insyn. Om staten inte styr sina egna algoritmer, fattar den då inte sina egna beslut? Och slutligen, om den nya AI-tekniken blir så revolutionerande och viktig som det verkar, hur undviker vi då att marknadens vinnare dominerar oss? Det har varit otroligt spännande att vara här och jag ser väldigt mycket fram emot att fortsätta och ta del i panelsamtalet. Tack!